Två. Kör! Det börjar med startgalopp för favoriten 5 Guli Fantom. Galopp också för 4 Torvald Grim. Nummer 3 Reine V är som är på väg mot täten. 3 Reine V har tagit hand om kommandot. Galopp nu för 9 Ronja NN. 3 Reine V som leder här i mitten av den första svängen, följde bakom av ett rind. Snett på den utsidan, nummer 2 Victoria. Där bakom följer 7 Nova Tabak. Nummer 8 Andels Kungen 2. Upp för att passera 500 meter. Vi kommer till halvvarvet. Där kilometer... Diskvalificerad häst nummer 5 Guli Fantom, Jörgen Westholm. 500 meter på en 32,2. Längre ner finns i andra spår 13 Eje Brasse. Invändigt läge som 3a, 7 Nova Tabak bakom den här klungan. Liten lucka ner till 11 Ängsbrokvicken. Som det bakom följs av 15 Rönningsgutten, 4 Torvald Grim. Galopperar gör 2 Victoria. Bit ner även 10 Sygin, 12 Liheim Freddy. Samtidigt som nummer 7 Nova Tambak utifrån sitt invändiga läge upp och känner lite grann på ledande 3 Reine V som kommer till 1000 meter på en 31,0. Den här duon öppnar upp en liten lucka till tredje hästen 8 Andels Kungen 2. Som fjärde ett rinn, som femte 13 Eje Brasse, lucka sedan till 15 Rönningsgutten. Det läget är när vi har de här ute på slutrundan med nummer 3 Reine V längst fram. 3 Reine V som har längden till 7 Nova Tabak. 700 meter återstår med som tredje 8 Andels Kungen 2. Som nu provar via tredje spår, lucka sedan ner till trion där bakom. Nummer 3 Reine V leder, får här 8 Andels Kungen 2. Diskvalificerad häst nummer 2 Victoria Rickardens Skoglund. Den här duon drar ifrån nummer 7 Nova Tabak som följer som tredje. Ser ut att handla då om nummer 3 Reine V och 8 Andels Kungen 2.
som finns där på utsidan. Dessa två en bra bit före de övriga här med 300 meter hem. Tre Reine V leder med 8 andels kungen tog på utsidan. Det är dessa två det står emellan här i kvällens andra lopp. Invändigt 3 Reine V som fortfarande har huvudet före 8 andels kungen tog som kommer upp på utsidan. Med 150 kvar så är det 8 andels kungen tog. Invändigt kommer 3 Reine V tillbaka. 3 Reine V som inte vill ge sig. 8 andels kungen tog. Finns i andra spår med jämsidigt med kort bit kvar. Sista biten är det 8 andels kungen tog.